Det var en gång en friidrottsplats precis utanför staden. Där tränade en kulstötare. Fluffa! Puff! 16.39! En 60 meters löpare. 4.27! Nytt rekord! Yes! Och en stavhoppare. Jag tror nästan det var världsrekord. Men det var så att den här friidrottsplatsen som de brukade träna på, den hade blivit övertagen av ett helt band med fotbollsspelare. Puff. Hallå, juxa trasan, kom igen på hästen. Smacka! Woo! Rakt i krysset! Yes! De hade planterat gräs där det skulle vara kulstötningsring. De hade satt en hörnflagga mitt i den gamla stavhöjdhoppningsmattan och de hade satt läktare överallt där 60 meters löpare brukade springa för att finna gummibanan. Så de tre friidrottarna, de sökte sig till en annan friidrottsplats precis över gatan. Ja, först så skickade de kulstötan som kulstötte sig liksom över gatan. Precis när kulstötaren kom halvvägs över gatan så uppenbarade sig en polis av hiphopparsnitt. Stopp! Du kommer inte förbi! Jo! Hej, du har ritat mig ett person, gå inte kepp, du ska på andra hållet! Jag är hiphop, you don't stop! Åh, du vill självösa! Vem är det som ska gå förbi ditt övergångsställe? Det är jag vill bara stöta lite kul där borta. Nej. Nej, det får inte du. Vad ska du göra då? Jag ska låsa in dig. Nej. Du kan inte låsa in mig, för jag kommer kulstöta mig rakt ut genom låset. Du kan låsa in min kompis istället, löpare. De är superlätta att låsa in. All right? Ja. Okej då, vi ses igen. Så du gjorde löparen sig redo för att springa över gatan. Och mitt på gatan så stannades löparen av hiphopparpolisen som sa stopp. Här kommer du inte förbi. Vem är du som kommer på mitt övergångsställe? Det är jag, världens snabbaste 60 meters löpare i hela Malmö. Du, jag kommer faktiskt att låsa in dig. Nej, men du kommer inte hinna. Jag kommer inte hinna du hinner låsa. Ta min stavhopparkompis istället, för du är död lätt att låsa in. Sätt oss aldrig på tvären. Okej! Hej då! Och så är det dags för stavhopparen att ta sig över gatan. Som i slow motion kan ni tänka nu att stavhopparen hängde där på sin stav över övergångsstället och tittade ner på hiphopparpolisen och sa stopp, här kommer du inte förbi. Vem är det som ska hoppa med stavhoppen mitt övergångsställe? Och då sänkte sig stavhopparen ner en liten brandman. Puff, men det är bara jag är stavhoppare, jag ska bara dit och ta lite tid. Jag låser in dig i mitt omklädningsrum. Så då tog hiphoppolisen fram sin stora bur puff, med galler, puff, och väggar, puff, och tak, fricketing, och ett jättestort lås. Lita. Och sa, in där med dig då, din lille stavhoppare. Stavhopparen vände staven på tvären. Och liksom... Puff, och kunde inte komma in. Så stavhopparen sa, du hiphoppolisen, kan du visa hur man gör? För det är osäkert. Man går in här.
Och sen när man väl är inne, vad ska man göra när man är inne? Man ska stänga. Man stänger dörren. Ja. Och sen är här något sånt här som ser ut som... Ja, man låser också. Får jag nycklarna? Ja, de är här. Du menar så här? Klicka, klicka. Är det så man låser? Vad sa du? Är det så man låser? Ja. All right. Då ses vi lite senare då. Ingen fara, jag ska bara träna fri då. Så stavhoppar, du sats. Puff, svinga sig över buren. Puff, ner till sina kompisar som kunde stöta kulan. Springa sitt snabbaste och hoppa stavhopp. Och levde på så sätt lyckliga i alla sina dagar. Utan fjöntiga fotbollsspelare och deras bengaliska tigrar. Snipp, snapp, snut. Så var er fantastiska saga slut. Yay! Oj, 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 färg! Wow, läckert. Ni, mina damer och herrar. Det är tydligt att ni ska sluta era arbeten här på Österportspelaren. Imorgon bitti så kommer ni till vår replokal 07.00 får man sett i huset och så får ni börja jobba där istället hos oss i Bretteribolaget. Okay. Jag tänker att ni är fullärda för Evelof, det är ju en sån stjärna som lärare. Ni behöver ni kan inte kunna med. Det märks att ni kan allting, eller hur? Ja! Utmärkt! Tack så hjärtligt för att ni ville arbeta med oss. Vi ses imorgon bitti 07.00 får man sett i huset. Ja. Goodbye! Ja.